Hej alla mina små kycklingar! Hej hej! Nu är det så här att det är ju påsken som nalkas. Kanske syns på oss. Ja. Nu är det så här att vi tänkte baka en liten kycklingmuffin. Ja. Och till det så behöver vi en skål. Och en till skål. Och en kastrull. En visp. En till visp. Och lite inredningsartiketter. Artiketter, lite inredning. Ja. Vi börjar här nu då med 50 gram smör skulle jag vilja ha. Då fixar vi det. Ja. Vad ska vi ha i kastrullen? Det ska smälta först. Ska äggen också det? Nej. Äggen ska ner där. Ja, jag tar äggen. Det här smöret är smält redan. Kolla. Men du ska äggulorna vara med? Ja. Ja. Så ska det vara. Ska vi smälta det här smöret i våra lilla kastrullen här. Det gör den där borta. Och den står där och puttrar så den blir klar. Då ska vi ha 2 deciliter strösocker. Nej. Det där är kokosflingor. Det var flingor. Här har vi florsocker. Strösocker. Där har vi strösocker. 1. 2. 2. 1 deciliter mjölk. Ja, det här... Häller du in mjölk? Nej, jag har inte... Jo, det gjorde jag. Ja. Det är väldigt viktigt för annars kan det gå åt skogen. Ja. Så bort det där. 2 tisk bakpulver ska du ha. Tesked. 2 teskedar. Du har glömt en sak. Ja. Du ska vispa det där äggen och sockret pösigt. Tack om smöret. Så trevligt. Det hade gått bättre om du kopplade i sladden, gosse. Då är vi alltid förberedda med, här i köket med lite ström. Gulligullan, koko som mejer. Jag bjuder dig på rum och kök. Vad ser det ut? Det här är pösigt. Det här är pösigt. Så här såg det inte ut sist. Mjöl har vi inte haft i. Mjöl. Hur mycket mjöl ska vi ha då? Det står inte. Vi chansar. Ja, vi har 1. 2. Stycken. Så! Nu kan du vispa igen. Ja. Det här är verkligen rätt där. Man lär sig något nytt varje dag. Ja! Vi har haft i formen. Där har vi en sked. Är det provsmakning? Nej. Nu ska vi ha ner smeten här i våra formar. Som vi har förberett. Det är viktigt att hälla med precision. Det var 2 bagare och 1 smet. Vart tog han vägen? Ja, det kan man fundera. Då ska vi... Så där. Och så i mitten där. Där. Det var bra. Så. Ja, mina små kycklingar. Då ska vi göra en frosting då. Till våra små muffins. Strösocker. Vi ska ha lite vetemjöl. Nej, det var till det förra vi gjorde. Det är Philadelphia-ost ska vi ha. Det ska vi ha. Florsocker ska vi ha. Gul färg. Karamellfärg. Karamell. 200 gram sånt här. Ost. Philadelphia. Bunke nummer 2. Ja, jo. Philadelphia-ost är gott. Sådär. Så nu får du inget mer. Wow. Så, 1 deciliter florsocker. florsocker. Ja. Så. Skvätter vi lite. Gul färg. Nu är det en gul och fin smet här. Titta! Och man kan kolla smeten att den sitter kvar. Då är han bra. Den är bra. Det smakar det här. Philadelphia skulle jag tro. Sen, Det var gott det där. Ja, fast ska vi ta lite citron här då? det kan vi ha. Den här sura lilla påsken, vet du. Tänker i lite. Inte... Så. Det är så mycket som mjölka en ko. Innan du gör det, Fredrik, så kan väl jag förbereda lite kokos. Där ska vi också ha blandad för gul färg på. Då tar vi det sista som finns kvar i våra lilla
Så. Den här kommer bli... Nej, vänta! Nu, måste arbeta in det. Man måste jobba lite grann med kokosen här. Så nu är vi bara... Just nu så inväntar vi faktiskt bara våra muffins som står och gottar sig i ugnen. Där har vi faktiskt tagit en liten tid. Och det är 56 sekunder kvar på dem. Åh, vad mumsig de ser ut! Ska jag ha någonting att släva i det här medan du håller på med det då? Ja, varsågod! Tackar, tackar. Nu ska vi se bara. Ja, 12 sekunder kvar. Och här står jag och fyller frosting i en topping. Så! Ja, du! Muffins klar. Ska farbror Micke prova det här då? Spritsa lite grann. Nu ska vi se. Det här var lättare sagt än gjort, eller svårare sagt än gjort, säger Nu är man. det slut. Nu håller vi på här och fixar till frostingen lite grann. Och varför vi gör så här nu, det är för att vi ska gå och doppa det här nu sen i... Kokosflingorna. Ja, Som vi har färgat. gul. Och när vi har gjort det så kommer vi att skära näbbar utav några karameller här. Och ögon. Här har vi en näbb. Om ni ser den. Det är väldigt lätt att göra. Har du gjort ordning? Ja, här har du 2 ögon. Är det ögonen? Mm. Hur... De ska ju vara... Vart är näbben då? Var inte det ögonen? Ögonen är ju orange då. Nej, näbben är orange. Det här är ögonen. Där. Där har jag fixat ögonen. Här har vi en näbb. Och så jag duttar på här. Så gör man bara så här. Man duttar dit sakerna, vet du, så blir det kanon. Så! En till liten kyckling. Jag har en som har haft en tuppfäktning så han har ingen hel näbb. Men han blir fin ändå. Hur gick det där till att han fick sån stor näbb och han fick sån liten? Men cockfighting, tuppfäktning. Ja, tuppfäktning ja. Inte cockfighting. Kyckling är ju kock. Det vet alla, till och med i England. Kyckling det är kock, det vet man till och med i England. Det är lite international for our English speaking vänner. Vi måste snabba på så att vi kan leverera de här till er som vill ha. Den som vill får ju skicka ut på Facebook, Instagram eller Spotify och ta med tusan allt du kan komma på. Och säga att ni vill ha, så åker vi förbi med en sån. Ja, Här i Hofors. här i Hofors. Såna. Och är det så att ni vill ha en sån så kommer jag och Fredrik och levererar en sån till er. Så det är bara att gå in och skriva kommentarer som Fredrik sa nu på Facebook, på Instagram. Spotify finns vi dock inte än. Vi kommer att komma dit också för att vi håller på att skriva en ny Melodifestivalen-låt till nästa år. Och Baka kaka hos Hofors torg. ja, så var det ja. Är det stöld om vi stjäl samma låt som någon annan? Nej, man hedrar någon när man stjäl. Ja. Nu börjar jag ställa här på plåten för det liksom hänger inte riktigt med där på näbb- och ögonavdelningen. Så där ser en färdig kycklingmuffin ut. Mm. Tada! Så där ser det ut när man har bakat en hel kycklingmuffin. Ska vi provsmaka den då? Ja. Ta en stor betta. Lite nätta. Ja. Men gott var det! Ja, det var det. Mm. Och, så. Nu har ni fått receptet. Och tackar vi för oss. Som sagt, vi har 17 såna här. Så vi tänkte dela ut till er. Hör av er! Glad påsk. Hej då!
Du gråter ju gosse.